Hej på er. Jag vet inte riktigt hur jag tänkt med den här videon, men jag tänkte typ... Jag tänkte visa. Ja, igår fick jag klart den här samlingen med snöflingor. Så jag har 18 044 snöflingor. Det verkar som att när man är färdig med samlandet av stenen så kan man samla snöflingor mot 100 häst-XP. Så det är väl trevligt, I guess. Jag hoppas att det bara är häst-XP och att det inte är något något mer. Men det jag tänkte typ visa. Jag vet inte om det här kan underlätta för någon eller att, ja, så sätt. Men jag tänkte visa den rundan jag brukar springa för jag personligen tycker det är enklare om jag har en runda jag springer när jag ska samla någonting, för att då vet jag att då är det bara liksom, det är bara typ sätta på autopiloten och köra. Men vi har ju kommit ner från backen och då brukar jag springa in här under backen. Och här brukar det vara några stjärnor. Stjärnor. Alltså vi har kallat det stjärnor. För vi, alltså det är lite så här. Så kan man kolla dit och så brukar det vara en hög där. Och så kan man springa hit så kan det vara en snöhög här. Jag känner att jag håller på att bli lite sjuk, så är min röst lite... Alltså min röst är trött. Och min röst är trött efter igår. För igår satt jag och farmade bra mycket. Men sen springer jag upp här. För att på den här lilla platån, eller vad man ska kalla det, så brukar det vara en hel del snöhögar och snöflingor. Så jag brukar ta dem. Och det är lite så här, såna här enstaka har inte jag liksom sprungit för att samla. Men sen gör vi liksom en U-sväng. Hoppar över den här lilla stocken. Så kan man snöa här som det var. Och sen springer jag ner hit. Så kan det vara en snöhög här och det kan vara en snöhög där. Har jag fått det i alla fall. Sen springer jag mot den här stenen, eller vad man ska säga. Och sen springer jag upp för den här backen. Och här kan det ju vara en snöhög. Och det är också en grej. Spring typ sådär, för att annars kommer snöflingorna hamna i marken och man kan inte ta dem. Vilket är jätte irriterande när man inte tänker sig på det alltid. Sen här uppe i backen brukar det vara en snöhög, och det är det ju. Och där är det också, spring ner. Sen kikar jag in här, för här kan det vara en hel del flingor. Och sen så brukar det vara en snöhög ungefär här. Men nu var det ingen där, så att då... Alltså jag brukar liksom bara slänga upp kameran där och kika. Sen här brukar det vara en snöhög och den brukar jag rida in i så. För att annars så, ibland har jag liksom råkat skjuta in snöflingorna in i det här berget och så blir de lite svåra att ta. Och sen brukar jag göra en liten sväng om den här stenen. Och så har vi en snöhög här. En snöhög här. Och sen fortsätter jag rakt fram. Och det är så här. Ja, här brukar också vara en snöhög. Jag brukar inte vara jättenoga med att ta... Eller... Nu vet jag inte hur mycket fler snöflingor jag kommer samla. Men... jag brukar liksom inte vara... För här inne brukar det vara snöflingor. De brukar inte jag springa in och ta, utan jag brukar liksom mer ta där det är chans med snöflingor.
Sen den här brukar jag springa åt sidan för den har en förmåga att åka ner i marken. Och sen springer jag bara runt här. Och så har man en ströhög här. Och sen det i hela rundan. Och det är det jag har suttit och sprungit runt och farmat. Och jag vet inte om det är den effektivaste rundan. Men det är den rundan jag har använt mig av. Och sen så har jag gjort dagliga med Alex. För där, jag kommer inte ihåg hur mycket alltså vintermagi eller alltså snöflingor man får. Men det är en hel del från det uppdraget. Så det är värt att försöka göra varje dag. Men sen blir det liksom bara så här. Ja, men slå på autopiloten och så sitter man och springer den här rundan. För nu är ju den snöhögen uppe igen. Vi tycker typ att alltså saker spanas så pass fort. Så om man springer en längre runda så känns det som att man inte... vad ska man säga? Det känns inte som man får... vad ska man säga? Att man får så mycket mer. Eller alltså man får ju mer men det känns som att man missar lite också. För sen, det brukar vara en ströhög. Där. Så ibland så har den, om den inte är spanad på vägen upp på den. Alltså, kan kameran sluta vrida sig? Om snöhögen inte har spanat när man springer liksom in där så som jag har gjort. Så brukar jag bara vända kameran dit för att se. Ja men är snöhögen där idag? Eller idag. Är den där nu när jag kommer tillbaka från platån? För ibland så blir det att det liksom hinner spana in. Under tiden jag har varit på platån. Och sen vissa rundor är lite så här. Väldigt sparsamma eller vad man ska säga. Då är det inte många snöhögar. Men... ibland så är det så här riktigt bra runda så man bara får snöflingor efter snöflingor. Och sen som sagt titta upp där. Ja, och så, alltså det blir så här, jag känner att jag bara kommer in i vad heter det? Ja men jag känner att jag kommer in i den här det här modet redan nu. Men det är så jag har gjort det. Och det är som sagt, jag vet inte om det här är effektivaste sättet. Jag har liksom... det har väl tagit ungefär ish, skulle jag säga, en timme och samlat 1000 ljus för mig. Tror jag är ganska korrekt. Så jag, det är så här, jag vet inte om det finns något snabbare sätt eller inte, utan det här är vad jag har gjort, det har funkat för mig. Jag tyckte den här rundan har varit lagom så sett. Motorsågen är har varit en ständig kompanjon i det här. Sättet är, alltså det är fint, det ser ut så tror jag, så här ser sättet ut, så det är en bosal, nej jag glömde sadeln. och sen får jag ju ett normalt ljus, det är det. Men det är byxor med lite snöflingor. Jackan är läskig. Samma med handskarna. Cowboyhatten känner jag inte så mycket för. Schabraket är absolut mysigt. Sadeln är fin. Bosalen är fin. Det är mer det här att jag är liksom lite... jag är fortfarande lite... alltså mattad på...
Västern grejer. Benskydden är jättefina. Men... Och sadelväskan. Men jag tycker det är lite konstigt. För sadelväskan har inte riktigt samma färg som sadeln. För sadeln tycker jag är mycket, mycket ljusare. Men... Ja. Men det är liksom det man har fått. Och jag känner, alltså det är så här, jag vill ju ha jackan för jackan tycker jag är amazing. Det är ju mer det här det är en otrolig grind. Och jag tycker inte, jag vet inte, jag tycker inte det här var kul. Jag har inget emot att samla saker, det har jag inte. Det jag har något emot är att det är tidsbegränsat och just över julen, för att jag vet, jag kommer ju liksom vara hos Janne över julen, så jag kommer ju inte spela speciellt mycket. Så jag hade en liten hostattack. Men jag kommer inte spela jättemycket över julen. Och jag vet andra kommer inte heller spela jättemycket över julen, kan jag tänka mig. Och det... Jag tycker det är tråkigt att det blir en sån grind. Nu vet jag inte om de kommer lägga in mer på onsdag, så att man kanske får mer sån här magi av typ uppdrag och liknande. Men jag har jag har lite trust issues när det kommer till Star Stable och att saker ska funka. Så jag ville liksom göra klart. Jag vill göra klart det, för alltså grejen är den. Jag har inte jättemånga vinterpoletter sedan förra året. För jag spelade inte jättemycket förra vintern. För jag blev stressad av stormarna. och blir jag stressad. Och det märker jag att jag blir väldigt ofta av Star Stables event. Så blir jag stressad, så blir det liksom så här. Att jag känner... Min hjärna blir så här... Ja, men jag kommer inte hinna. Det här är jättemycket arbete. Det här är inte kul. Och då blir det att jag inte gör det för att... Alltså, det slår slint i skallen, helt ärligt. Och... Jag... Och jag... Det blir liksom inte kul när man känner den här stressen. För visst... Uppdateringen är fram till 10 januari om jag minns rätt. Så att det är en bra tid kvar. Men det är liksom... Det är rätt mycket vintermagi man behöver. Och det är rätt många timmar det krävs ändå. Och alltså alla har inte den tiden att lägga. Och jag tycker det är tråkigt när de lägger alltså fina saker man vill ha för, och alltså det har också varit det med, alltså belöningen har ju känts lite alltså antiklimax här. Ja, här på slutet fick jag fick 100 karaktärs-XP, men och här fick jag 1000 häst-XP, 750 häst-XP och sakerna, absolut, men det har liksom varit så här 2 vinterpoletter, 250 shillings, 75 alltså karaktärs-XP. Sen är det sakerna, absolut. Jag har fått hästskor, det är också jättebra. Men det har varit lite så här... Det har liksom bara känts som att man har jobbat i en uppförsbacke. Det har inte känts som man har... Jag har inte haft kul. Det är väl liksom det som är... Sammanfattningen, jag har inte haft kul.
Det har absolut varit kul när man har suttit på Discord med någon. Igår satt jag och tittade på en serie på natten när jag höll på med det här. Och jag känner liksom så här... Visst, det är väldigt... Vad ska man säga? Det är ju en hjärndöd aktivitet. Det är det. Jag behöver inte tänka jättemycket för att springa runt och samla. Speciellt inte när jag har min lilla runda, för då springer man bara den. Men det tar ändå tiden, för grejen i den. Star Stable är liksom ett spel jag kan logga in dagligen och göra saker, absolut. Men det är inte ett spel... nu är första gången jag gick upp i det här, så jag måste typ se. Nej, jag fick nog häst-XP'n automatiskt. Men... alltså Star Stable är liksom inte ett spel jag ofta brukar lägga alltså flera timmar per dag på, för att jag har andra spel jag hellre spelar som ger mig mer, eller vad man ska säga. Det är också fel att säga, för Star Stable ger mig jättemycket också. Problemet är att visst, nu, alltså Witcher är snart level 15 enbart av att ta ögonblick. Och den XP'n jag fått genom, vad heter det? Genom de olika nivåerna. Hon har ju blivit levlad. Men jag känner... Jag har liksom fått välja bort, och jag har liksom inte ens gjort tävlingarna som är dagliga. För jag har missat dem i 2 dagar nu, tror jag. Bara för att jag känner en stress för snöflingorna. Och det är lite det jag har behövt välja bort. Och typ antingen levla min häst eller så här farma vinterpoletter. För jag känner att det här har varit viktigare. Det känns som att jag inte har... haft tiden att farma det andra jag behöver. Men nu, och det var lite därför jag blev typ manisk med att göra klart det här, för att jag vill bli klar så att jag kan fokusera på det som är typ kul och mysigt. Och sen så är det just ljuset. Det var en stor drawback för mig. Nu, visst, man kan använda den garderobsbuggen. Och det har jag gjort för att just ljuset som var... Det var absolut mysigt i 10 minuter. Men sen fick jag bara ont i huvudet. Och det känns också så här... Ska jag samla 18 000 ljus bara för att kunna få normalt ljus och spela blir... Alltså det blir också lite så här, men hallå. Och det är väl liksom det. Det här var väl det jag hade planerat. Och så blev det en liten rant om hela... om hela... det här upplägget. Och jag tror väl inte folk är jätteglada över det här. Det är kul att ha någonting att göra, absolut. Men jag tror att de flesta är sjukt stressade över att man behöver 18 000. Jag önskar er lycka till i ert samlande. Jag hoppas att det kanske hjälpte med om ni springer min runda. Eller min och min. Någon annan kanske har samma runda. Men det här var den jag hittade när jag sprang runt som jag tyckte var enkel. Men tack så mycket för att ha tittat på den här videon.
Jag hoppas du får en jättebra dag. Lycka till nu. Så hörs vi i nästa video. Ha det så bra. Adjö.